Tjenare! Idag ska ni få en historia som består av stora rikedomar, lite känslor, en brand och en kökssoffa. Välkommen! Vad är det som får en att ta 2 dagars semester och åka 50 mil enkel resa för en kökssoffa som ingen vill ha kvar längre? Häng med så ska jag berätta historien om våran kökssoffa. Välkommen till min morfars föräldrahem. Vi är strax utanför Sundsvall i mitten av Sverige. Här föddes min morfar 1913 och han var yngst i en barnaskara av, jag tror att de var 5 barn. Och hans äldre bröder fick lära sig riktiga yrken, snickare och annat. Men morfar skulle ta över jordbruket. Det kom ett världskrig emellan och strax efter utryckning och fred så träffade han min mormor och fick ett litet barn, min mamma. Och när han gifte sig med mormor så tillverkade han morgongåvan till min mormor. Den här kökssoffan. Familjen bodde kvar på gården och där någon gång jag minns inte exakt vilket årtal, men då inträffade en katastrofal brand på den här gården. Så att det enda hus som finns kvar är den här bagarstugan bakom mig och vagnsboden som ligger här. Allt annat totalt förstördes i branden. Det var grannar som en blåsig dag eldade rishög eller någonting annat. Och flisor flög över gärdena och antände gården. Så hela gården brann ner med laggård och hästar och höns och rubbet. Bostadshus och andra drängbostäder. Och man kan ju förstå att när branden tog fart så var hela byn involverad i det här. Brandvärnet var naturligtvis här. Och man försökte rädda och släcka så mycket det bara gick. Kökssoffan räddades ur branden. Men på trappen, på bron ut, så tappade man taget om kökssoffan. Och den for i backen. I kökssoffan så hade man en glasburk med mynt som gick sönder och for ut över hela gårdsplanen. Så ryktet efter den här branden var att men det var nog rika människor som bodde där. Hela kökssoffan var full med pengar. Så var det naturligtvis inte. Men man lyckades rädda soffan, men nu stod man på helt bar backe. Man hade ingenting kvar. Det här var naturligtvis ett stort trauma hos min morfar och mormor och man pratade egentligen aldrig om den här branden under min uppväxt och vi eldade i stort sett aldrig här uppe. Men hur som helst så flyttade morfar och mormor till ett nytt ställe, byggde ett nytt hus av sten förstås, som inte kunde brinna lika väl och fortsatte sina liv. Jag kan tänka mig, jag vet inte om stället här var försäkrat eller om man insåg behovet av försäkring. Men morfar tog sig an att vid sidan av jordbruket arbeta som distriktsombud för Länsförsäkringsbolaget. Och jag och min bror, jag vet inte om det är en slump, men vi jobbar båda inom försäkringsbranschen. Så den här soffan har därefter min mamma vuxit upp med. Vi hade den här soffan i mitt barndomshem utanför Nyköping. Så den här har man suttit och käkat ett x antal Skogaholmsmackor och druckit en del O'boy. Lyssnades till Ulf Elving på P3. Och sisådär en 35-40 år senare så har den här soffan tjänstgjort i min brors hus. Där hans söner också har käkat sitt mellis. Troligtvis framför en iPad istället för P3. Men
Nu har de renoverat sitt kök och som det brukar vara när man renoverar så passar inte det gamla. Så frågan var, vad ska vi göra med soffan? Ingen vill ha den. Den passar inte in i ett modernt hem. Den är opraktisk eller ful säger vissa. Men jag tycker att det är otroligt skönt att den här soffan nu äntligen får komma hem igen. Så nu ska jag lasta av den här, ställa in den här i gamla vagnsboden och får vi se när den kommer till liv igen. Den ska i alla fall inte i brännbart containern på soptippen. Det är helt säkert. Morfar och mormor 1945.